Hejsan, jag sitter här med Karin Flemström på telefon som är ordförande för Haninge frivilliga familjehem. Välkommen! Tackar! Ja, det är så att Vänsterpartiet har en slags turné där vi gör intervjuer med civilsamhället, organisationer och så vidare. Så vi har redan haft möte med Kvinnojouren, Manscentrum, Kommunal och vi har lagt upp intervjuerna på Facebook-sida. Och nu vill vi gärna prata med er i Haninge frivilliga familjehem då. Och kan du berätta lite kort om er verksamhet, vad ni gör, när ni började och så vidare? Ja, vi började våren 2018 som ett nätverk. Det var väl så att vi var flera som hade var en för sig tagit emot ungdomar, ensamkommande ungdomar i våra hem. Och så började vi upptäcka varandra och bildade ett nätverk och sen förening på hösten 2018. Och då var det ju framförallt de ungdomar som var 18 plus och som därmed hade förlorat sina boenden och var bostadslösa och många gånger fick avslag. Så att vi kom ju in kanske när asylprocessen i många fall var avgjorda och det var en ganska deprimerad stämning fram till egentligen gymnasielagen kom. Då ungefär hälften fick uppehållstillstånd och den andra hälften blev det ännu svårare för. Men vi har behållit dem och vi har nätverk på omkring 40 ungdomar. Just nu är det ungefär 30 ungdomar hos oss. Och vi är väl ungefär 30 vuxna. Alla är inte familjer. Det är väl ungefär, nu är vi väl nere i en 18 familjer, men det har varit något fler tidigare. Mm, just det. Ni sa ju det att de här ungdomarna, ja, hälften fick inte uppehållstillstånd och ensamkommande ungdomar, det är ju en extra hårt utsatt grupp. Och där hjälper ju ni, har ni frivilliga familjehem, verkligen till med att identifiera de problemen som ungdomarna har och hjälper till rent konkret. Och sen har ni ju extra bra koll på vad kommunen skulle göra för att underlätta. Kan du berätta lite om hur er kontakt ser ut med kommunen? Ja, jag kan säga så att med gymnasieskolan så har vi en normal föräldrakontakt som man nu på det plan som det är när det gäller ändå ungdomar som är myndiga. Ja, det fungerar rätt bra. Sen kan vara lite olika verklighetsbeskrivningar ibland, men det finns ett positivt bemötande. Socialtjänsten har varit tuffare med för att det är på något sätt som våra ungdomar betraktas som icke-existerande i stor utsträckning. Utom egentligen med uppsökargruppen och fältassistenter, där har vi ett jättebra samarbete och vi är ju förening som trygghetsvandrar. Så egentligen kan jag säga så här att det jag tycker är lite tråkigt är att man inte använder oss och de kunskaper vi har. Det är inte kanske så mycket att vi behöver hjälp, det är snarare att kommunen skulle behöva vår hjälp. Mm, just det. Och jag vet ju att ni mejlade ju till socialnämnden för att fråga och vi tyckte det var en bra idé att kunna vara i kontakt med er. Men om du skulle få välja så här, hur skulle samarbetet med kommunen hur skulle det se ut och vad skulle behöva förändras för att man skulle få ut så mycket som möjligt av ert kunnande inom föreningen? Jag tror alltså att man skulle behöva någon slags forum i kommunen där man träffade olika organisationer som jobbar med utsatta ungdomar. Frånsett trygghetsvandringarna, där finns det ett organiserat samarbete. Jag tror man skulle kunna jobba mycket mer med det. Och sen när det gäller bostadsfrågan, att så kanske tillsammans annonsera efter ungdomsbostäder. Det är naturligtvis inte bara våra ungdomar, det är andra också. Det finns ju när det gäller missbruksfrågorna så tycker vi att även de ungdomar som bor i kommunen och som är i olika processer när det gäller uppehållstillstånd men som ännu inte fått det, att de skulle ha rätt till den missbruksvård som kommunen har. Alltså bostadsfrågorna är ju också aktuell nu när våra ungdomar är på väg att flytta hemifrån. De börjar ju bli lite äldre nu. Mm. Tidigare så hade vi nog väldigt bestämda åsikter om exakt vad vi ville ha. Så här. Nu är det nog mer så att vi tycker att man bör samråda. Mm. Det finns samverkansgrupper, våld i nära relationer till exempel, där man samverkar med frivilliga organisationer. Och på samma sätt så kunde man
dra samman fritid, skola, socialtjänst kring gatuproblematik och bostadslöshet och sånt. Mm. Vi har ju de här ungdomarna dygnet runt. Vi har ju kanske en insyn i hur hedersproblematiken drabbar pojkar till exempel på ett väldigt tydligt sätt. Och mm. vi har, och nu på senare tid vill vi också ha ett samarbete med arbetsförmedling, arbetsmarknadsinsatser, för nu våra ungdomar är en resurs för kommunen också. Mm. Det, så nu, jag tror mer handlar om ett samarbetsklimat. Nu har vi vant oss vid att jobba för oss själva, så nu räknar jag inte med socialtjänsten längre. Mm. Det. Just det. Men jag tänker att i coronatiden nu, då vänds ju mycket upp och ner för väldigt många. Och liksom, man ser många problem som uppstår. Och ni har ner frivilliga familjehem och har ju kunnat se att ungdomarna drabbas ju hårt nu. Och ni skickade ett öppet brev till alla politiska partier i kommunfullmäktige. Vill du berätta mer om vad ni tar upp där? Ja, och då tog vi bland annat upp en sån fråga att skolmaten försvann. Nu har den återställts väldigt delvis för vissa ungdomsgrupper. Jag har faktiskt fått svar om det idag. Och jag har fått faktiskt ett löfte precis nyss efter att du, Samuel, tog kontakt med mig om att man ska se över det här med skolmaten igen. Man kanske ska få hämta flera lådor, för det är inte, alltså om ungdomar bor en bra bit ifrån och ska sitta på kollektiva kommunikationer för att få den här skolmaten, det liksom funkar inte. Och det, för en del ungdomar är det enda lagade målet mat om dagen. Alltså, de bor ambulerande en hel del. Mm. Och vi kan ju säga att vi har kontakt, alltså vi jobbar då väldigt aktivt med en begränsad grupp ungdomar, men vi känner till så många fler. Mm. Vi vet ju att det finns de som ambulerar runt, och vi vet ungdomar som sover ute och så vidare. Mm. Så skolan har en försiktig hållning när det gäller mat till speciella grupper och sådär i speciella sammanhang, men det är inte rent allmänt så att man, jag tycker man kunde få hämta matlådor för en vecka till exempel. Just det. Ja, vi gjorde så att vi, när ni hade skickat ut det här brevet, så vi la ju ut ett brev på vår hemsida eftersom det var publikt så snabbt som möjligt. Så alla som vill läsa det här brevet kan gå in på hania.vänsterpartiet.se. Och så som jag förstod det hela så var det flera saker ni föreslog man kunde göra lokalt. Dels liksom kunna ge ekonomiskt bistånd åt de som nu ofrivilligt blivit tillståndslösa. Och sen det här med matpaket som du tog upp. Men sen också med datararbetsplatser erbjuds de som inte har tillgång till wifi och sådär. Och sen också det här om frågan om hur man kan få ut sin studentexamen. För det blir extra knepigt för alla studenter, men speciellt för de ensamkommande som påverkas av gymnasielagen. Ja, man är ju helt beroende av att det fungerar som vanligt. För Migrationsverket har nämligen inte upptäckt att det finns någon coronaepidemi. Utan det är precis samma krav som innan. Man ska fullfölja sina studier och man ska inom 6 månader skaffa sitt jobb. Att nu båda delarna blir väldigt svårt, det finns det inget av. Och då tror jag åtminstone att man ska stilla oron genom att tala om det här planerar vi, så här tänker vi att ni ska få ut era examina, så här jobbar vi. Och kanske också förmedla det på hemsidan så, och kanske direkt till oss och andra vuxengrupper. För att det behövs ibland att man översätter, man måste sitta i lugn och ro och prata om saker som annars inte blir begripliga. Alltså det är en jättesvår situation. Alltså vi har, jag menar, sen kommer man ju till rikspolitiken, det ska vi inte tala om. Alltså Afghanistan tar inte emot. Mm. Ändå ska man avvisas. Mm. Och sen, som sagt var, att få ett jobb med minst 2 års varaktighet när man kommer nyss från skolan och kanske enbart har en språkförberedande utbildning, inte heller gått ett nationellt program. Ja. Det är ju inte världens lättaste sak för någon. Nej, det är klart. Men vi i Vänsterpartiet, vi föreslog en rad åtgärder i ett förslag till förra kommunfullmäktige. Då var det var en fråga om att man skulle slopa avgifter till uteserveringar. Så det tyckte vi var bra, men vi tyckte också att okej, men det är en massa sociala insatser som behövs också.
En av de här sakerna var just att kunna fixa den skollunch och så här. Tyvärr gick ju inte vårt förslag igenom. Vi fortsätter att lyfta de frågorna på möten vi har med förvaltningarna och med de andra partierna. Och den här informationen, jag fick ju, som jag berättade för dig också, information från Robert Aspfors som är verksamhetschef för gymnasie- och vuxenutbildningen. Att gymnasieelever kan få lunch på skolrestaurangen nu då. I början fick man inte det. Men att det var problematiskt med liksom, att man inte kommunicerade ut så mycket. Och sen också ja, att man det är väldigt begränsat. Den information du fick, den är väl lite annorlunda än den jag fick nyss. Mm. Ska jag läsa upp Roberts meddelande kanske? Tack för ditt meddelande. Det här med skollunch är ett dilemma. I grunden vill vi ju inte att elever ska åka kollektivt, inte heller att de ska vistas i skolan om de inte är ditkallade. Samtidigt har vi ungdomar som inte har råd eller möjlighet att äta, och då drabbas förstås studierna negativt. Mm. Och så skrev han vidare: efter påsk ändrades reglerna och det blev möjligt att ta in elever i små grupper för examinationer, redovisning och stöd. Då började också Fredrik att laga skollunch i en av sina restauranger. Mm. Och Riksäpplet har hela tiden för gymnasiesärskolan haft igång lunchservering. Mm. Och så lovar Robert då att koppla in rektorerna och kolla hur man nu ska lösa det här. Så det är ju inte så att det är någon allmän skollunch. Nej, och det är efter påsk som man har gått ut. Mm. Men jag säger inte så mycket om det. Situationen är svår och det finns ett positivt bemötande att man vill göra saker. Mm. Men vi har alltså fått samla in pengar till skolmat för ungdomar, till ersättning för skolmat för våra ungdomar. Mm. Och vi fick väl in drygt 7000 kronor till det. Men det liksom går ju åt, så det är ju... Mm. Är det en månad eller två månader så klarar man ju det med insamlade medel, men inte längden. Så att det måste ju göras något mer än det som gjorts nu för små grupper vid speciella tillfällen. Ja, och det är viktigt att man, jag tänker, det är bra att man kan vara flexibel och när någon kommer och frågar att man kan hitta en lösning. Men det är också viktigt att man kan ha en generell lösning som man sen kommunicerar ut. Jo, det är väl så. Och hur den är, så vi tycker att vi får ett väldigt positivt bemötande från skolan, och det är därför vi i det här brevet vänder oss till politikerna, för det handlar om att ge förutsättningar. Ja. För vi vet ju att den här språkstödsundervisningen, den har man, alltså det är finansieringsfråga. Mm. Så att det är inte alltid besluten ligger på tjänstemannaplanet. Nej, exakt. Ja, men alltså det är många som ser de här intervjuerna som vi lägger upp, som vi har med civilsamhället. Jag kan tänka mig att det säkert finns andra politiker som också kommer lyssna på det här, och kanske också någon som jobbar inom verksamheten. Om du skulle skicka med en uppmaning till andra politiker och tjänstepersoner eller information eller så, vad skulle det vara då? Ja, tillsammans med oss gå ut till befolkningen i Haninge om att upplåta rum, stugor till ungdomar som saknar bostad, och att man hittar en form av privatförmedling helt enkelt. Det finns säkert möjligheter att hyra ut, men det kanske behövs att man samordnar det på något bra sätt. Alltså vi letar hela tiden bostäder. Mm. Och sen är det ju så att jag vill ju vända mig till andra än politiker också. Vi behöver fler stödpersoner, människor som är beredda att ha kontakt med en ungdom, hjälpa till ibland i kontakter med myndigheter och göra lite roliga saker ihop också, för det här är för det mesta väldigt trevliga ungdomar. Mm. Kan man säga att det är ju också så att det kanske är en viss grupp av ungdomar som söker sig till svenska familjer också, eller etablerade familjer. Just det är de som vill ha kontakt också, så det är väldigt, det är en ömsesidig process det här. Mm. Alltså man behöver inte bli ett familjehem för att kunna hjälpa till. Det finns väldigt mycket. Vi har medlemmar som tagit med sig någon ungdom i sin biodlarförening till exempel. Ja. Det finns väldigt mycket. Så ja, civilsamhället kan göra väldigt, väldigt mycket. Det... Mm. Så då går man in på er Facebook-sida då? Ja, eller vad? Ja, och anmäler intresse. Ja, precis. Toppen. Ja, men Karin, stort tack för din tid och lycka till med ert viktiga arbete. Mm.
Ja, jag ska säga att just idag så är det två ungdomar som flyttar in i en stuga på Dalarö. Ja, vad Så härligt. att vi håller, ja, jag känner mig verkligen som en expert på stugförhyrning. Okej. Ja, ha det fint då. Tack ska du ha själv och tack för uppställning och intresse från Vänsterpartiet. Det känns väldigt bra. Självklart. Hej Tack. då.